Tjena, tänkte prata lite grann om ett dagsaktuellt juridiskt tema, nämligen terrorism och terrorismlagstiftning. Regeringen har idag presenterat en del tankar kring vad man vill göra framöver med terrorlagstiftningen i Sverige. Till exempel en väldigt viktig sak, menar regeringen själva, att man vill förbjuda deltagande i terroristorganisationer. Vi ska titta lite grann snabbt här i denna korta inspelning på vad det betyder och vad det kan tänkas få för konsekvenser och lite så. Vi ska faktiskt börja i de här konkreta förslagen, utan i någonting som redan är ändrat, och nämligen den svenska grundlagen, regeringsformen, där man har ändrat en formulering i 2.24. Och det har pratats en del om det här på nyheterna idag, så jag tänkte att det kunde vara bra att dyka in i och titta på juridiken kring det lite grann. Om vi börjar med det som har varit problemet med att förbjuda deltagande i terrororganisationer, det är att vi i Sverige har någonting som heter föreningsfrihet. Ja, det har vi inte bara i Sverige, utan det här är ju någonting som ligger i linje liksom med även internationella åtaganden vi har och sådär. Och föreningsfriheten är frihet att sammansluta sig med andra för allmänna eller enskilda syften. Det står då inte definierat här liksom, huruvida det här ska vara laglig verksamhet som man hänvisa till, utan det har funnits då faktiskt möjlighet här för organisationer att använda föreningsfriheten även då för att bedriva sånt som inte är lagligt helt enkelt. Till exempel att vara deltagare i en terrororganisation. För att kunna kriminalisera deltagandet, och med deltagande, vi ska prata lite grann om vad det betyder, men det har ju tidigare varit såklart förbjudet att utföra terrorbrott. Men det som man vill förbjuda nu är att själva deltagandet i en organisation som sysslar med terrorism. Och det har då inte gått att genomföra sådana förbud tidigare med hänvisning till då framförallt föreningsfriheten. Föreningsfriheten är en relativ frihet, det vill säga att den kan begränsas. Av de här sex opinionsfriheterna som finns i 2.1 i regeringsformen så är det bara religionsfriheten som enligt svensk lag inte kan begränsas, utan den är då absolut. Det finns bestämmelser här i andra kapitlets med start på 20 paragrafen och framåt för hur de här begränsningarna får gå till av de här relativa fri- och rättigheterna. Och i 20 paragrafen så står det då att man kan begränsa till exempel ska vi se, föreningsfriheten. Så här har vi själva stadgandet som säger att det här är en relativ fri och rättighet. Och här slås också fast att det är genom lag som man kan begränsa det här. Om vi då tittar lite vidare så har vi en väldigt viktig paragraf i 2.21. Jag ska inte fastna för mycket i det här, men det är den så kallade proportionalitetsprincipen finns här. Att man ska göra en proportionalitetsavvägning då. Är det så att man kan lösa det här problemet utan att inskränka en fri och rättighet, så ska man göra det på ett annat sätt. Måste man lagstifta, ja då har man liksom prövat det här, att det finns inga andra sätt att göra det på, och ändamålet med att lagstifta är så viktigt i relation till vad vi förlorar, så därför så tycker man att man ska kunna göra det då. Man läser vidare lite grann här, så kommer vi då till sen mer detaljer kring hur de här fri- och rättigheterna får begränsas. De får begränsas i lag, och sen så kommer mer detaljer kring på vilka ändamål, vilken grund man får begränsa fri- och rättigheterna. Och det här då som vi ser om vi tittar på SFS-numret, att vi har en uppdatering i år 2022. Och det är i det här andra stycket som man har ändrat. Då står det idag så här då, föreningsfriheten får begränsas endast när det gäller sammanslutningar som ägnar sig åt eller understödjer terrorism, eller vilkas verksamheter är av militär eller liknande natur, eller innebär förföljelse av en folkgrupp på grund av etniskt ursprung, hudfärg eller annat liknande förhållande. Så ser lagen ut idag. Är man intresserad av hur en lag har sett ut tidigare, så kan det vara bra att söka upp propositionen för när lagen då ändrades. Och den här proppen heter då 2021-22:42.
Och det finns nästan alltid i början av de här, ska vi se här, en redovisning då av hur lagen såg ut tidigare. Ja, nuvarande lydelse står ju, och det är ju för att när den här proppen skrevs så var det ju den här lydelsen som var. Och här har vi då den föreslagna lydelsen i det här, i den här kolumnen. Och här kan vi se att det är då det andra stycket som har ändrats. Det första stycket är samma. Och det man har lagt till, det brukar de kursivera. Så här kan vi se att det man har lagt till är alltså som ägnar sig åt eller understödjer terrorism. Eller vilkas, ja förlåt, som ägnar sig åt eller understödjer terrorism. Så kommer äldre med det för att det meningsbyggnaden ska bli bra. Okej, så att från och med i år då så är det alltså möjligt att stifta en lag som begränsar föreningsfriheten för de som ägnar sig åt eller understödjer terrorism. Alltså för föreningar som ägnar sig åt eller understödjer terrorism. Det här kan man ju gräva jättemycket i om man vill och så. Och vill man förstå vad det betyder, då är ju proppen jättebra. Alltså förarbeten till lag är ju viktiga för att förstå hur en lag ska tillämpas. Här kan man ju undra lite grann, till exempel, vad betyder det att man ägnar sig åt terrorism? Och vad betyder det att man understödjer terrorism? Och man kan ju också fundera på vad betyder terrorism? Och nu har jag inte hunnit sådär jättesupernoga titta. Men det finns ju, jag ska ju långt ner, till sida 24 hittade jag en massa spännande saker med start på sida 24. Använd gärna innehållsförteckningen när ni gör sånt här så ni inte bara planlöst scrollar er fram någonstans. Jag funderade lite grann på vad betyder ordet terrorism, och sen så då också det här med att ägna sig åt terrorism och att understödja terrorism. Man får en definition här av vad regeringen tänker sig att begreppet terrorism ska handla om. Och det de anknyter till den terrorlagstiftning som redan finns gällande terroristbrott. Där vi också bygger, som också bygger på internationella regelverk. Men det handlar om att man begår ett brott. Och när man begår det brottet så har man ett visst syfte, en viss avsikt. Och det här kan man ju läsa om i svensk terrorlagstiftning också då. Men att man ska, till exempel om man dödar folk, så är det inte ett terroristbrott om du inte har dödat för att injaga allvarlig fruktan hos en befolkning eller befolkningsgrupp, till exempel. Ja, sen så finns det lite mer allvarligt destabilisera eller förstöra grundläggande politiska, konstitutionella, ekonomiska eller sociala strukturer i ett land och så vidare. Det vill säga att brottet, mord till exempel, om du kombinerar det med att avsikten var någonting av det här, då får du ett terrorbrott. Och då tycker regeringen, om jag har förstått det rätt i min snabba genomläsning här, att det räcker som definition av ordet terrorism. Att man alltså anknyter det till terrorbrott. Så att det ska vara organisationer som ägnar sig åt eller understödjer utförandet av terroristbrott, om jag fattade hela rätt då. Sen kunde man scrolla vidare lite grann. Att organisationen själva sysslar med det här, ja, det är ju ganska tydligt vad det betyder kanske. Det är att om jag har en organisation som vars syfte är att utföra terrorbrott, ja, då blir det ganska tydligt att se att jag är en sån organisation som man ska omfattas av här då, som regeringen då menar att man ska kunna då förbjudas från att delta i. Det är såklart förbjudet att utföra brotten redan innan, men att delta i själva organisationens arbete har inte kunnat vara förbjudet då. Det sista jag ska ta, det är en grej då om det här med att understödja terrorism, och det tycker jag var lite spännande. Och om jag fattade rätt så menar de så här att det är viktigt att få med den formuleringen, för att man vill inte bara träffa de organisationer som faktiskt utför terrorbrottsligheten, utan man vill också och kanske i många fall faktiskt träffa de organisationer som på olika sätt stödjer. Och det kan till exempel enligt proppen här, om jag fattade rätt, handla om att man bidrar med pengar, samlar in pengar till en annan organisation som sedan utför terrorbrottsligheten. Och då ska det kunna liksom kriminaliseras att delta även i den typen av organisationer då.
Och man diskuterar faktiskt också så här att det måste inte vara så att den huvudsakliga uppgiften för organisationen är att till exempel samla in pengar till den här terrororganisationen, utan det kan vara en liten del, och det kan ändå vara så att man ska omfattas av det här, den här nya regleringen, det här nya förbudet då. Så att i grundlagen så har man ju då behövt göra en ändring för att öppna upp, möjliggöra annan lagstiftning med stöd av då 220 regeringsformen för att begränsa föreningsfriheten. Och det var då en nödvändig förändring att göra av regeringsformen för att uppnå då ett annat, mer långtgående syfte, nämligen den här kriminaliseringen. Så att man kan ju inte, själva grundlagsändringen i 224 är inte det som gör att det blir kriminellt att delta i en sån här organisation till exempel, utan det är ju en annan lagstiftning som kommer göra det, som man då har börjat snickra på grunden till här nu i dagarna. Eller ja, man har förberett det länge, men man har presenterat idag sådana förslag. Yes, lite tankar kring ett aktuellt ämne, alltså att möjligheten att se över förbud av att delta i terrororganisationer och hur det då kan gestaltas. Och framförallt har vi haft fokus på hur man har behövt ändra regeringsformen för att kunna uppnå de här syftena. Gött.